God eftermiddag. Alltid trevligt att vara tillbaka i sin gamla hemstad igen. Jag hoppas ni hör mig. Bra. Vi har kommunicerat lite pressmeddelanden på sistone och jag är här idag för att ge er en liten uppdatering var vi är och vart vi är på väg. Idogen är ett bolag som är noterat på Aktietorget sedan 2015. Det finns ett antal sjukdomar, sjukdomstillstånd där immunsystemet har blivit en fiende. Immunsystemet är ju normalt vårt försvarssystem, men ibland blir det en fiende. Och de exempel vi pratar om är till exempel transplantation, där immunsystemet fungerar som det ska, men bekämpar till exempel en transplanterad njure som försvarssystemet upplever som främmande. Ett annat exempel är alla de autoimmuna sjukdomar. Typ 1-diabetes, reumatism, MS plus ytterligare 100 sjukdomar där vårt immunsystem av någon anledning har blivit felprogrammerat och bestämt sig för att attackera proteiner som tillhör oss som kallas för antigener. Det tredje exemplet är ett ökande problem. Vi får fler och fler läkemedel som är stora biologiska läkemedel som är proteiner. Ibland är de så stora och så främmande att immunsystemet attackerar dem och säger att de är främmande och bekämpar dem. Då är de helt verkningslösa. Tänk om vi kunde behandla de här problemen med någonting som påminner om en vaccin. Det vill säga ett kort antal sprutor och sen har vi stängt av det här bekymret. Det är vad Idogen handlar om. Vi arbetar med någonting som kallas för tolerant immunterapi. Det har likheter, som jag sa, med klassiska vaccin, men också skillnader. Likheter så att den här behandlingen innebär att du som patient får ett antal sprutor. Och så långt påminner det om vaccin. Effekten sitter i under lång tid. Men den stora skillnaden är att vad det här gör är precis tvärtom. Ett klassiskt vaccin skapar en aktivering av vårt immunsystem så att immunsystemet är berett att kunna bekämpa till exempel en virusinfektion som kommer senare. I vårt fall är det tvärtom. Vi talar om för immunsystemet att från och med nu ska ni tolerera de antigen som vi har utbildat som en del i vaccinationsprocessen. Och de exemplen som jag nämnde inledningsvis, transplantation. Patienter som genomgår transplantation får idag stå hela livet på immunsuppressiv medicinering som trycker ner immunsystemet generellt. Antikroppar mot biologiska läkemedel, ett ökande problem, och autoimmuna sjukdomar nämnde jag innan. Om man då tittar på hur den här teknologin fungerar, så i centrum av vår teknologi finns en dendritisk cell som är en nyckelcell i vårt immunsystem. Fungerar lite som en väktare och hjälper oss att skilja på vän och fiende. På eran vänstra sida, de röda, det är de dendritiska celler som identifierar vad som är fiende. Det är de vi aktiverar när vi får ett traditionellt vaccin. De talar om för immunsystemet, så här ser fienden ut. På den högra sidan gröna, det är tolerogena dendritiska celler. De har vi hela tiden i kroppen. De talar om för immunsystemet, så här ser jag ut och jag ska inte bekämpas, jag är en vän. Vi vill skapa fler gröna tolerogena dendritiska celler. Det är det som är målsättningen. Detta är någonting som vetenskapen har drömt om länge. Det är ett önsketänkande. Vi ligger i frontlinjen när det gäller att förhoppningsvis kunna förverkliga detta längre fram. Behandlingsprocessen går till så att om du är patient så tappar vi dig på blod. Där tar vi fram de här lila som är föregångsceller till dendritiska celler. I provrör i vår tillverkningsenhet tar vi sen fram gröna tolerogena dendritiska celler. I den produktionen finns dels en molekyl som heter cebularin som hjälper till att driva den här utvecklingen. Cebularin är en viktig komponent i vår patentportfölj och vi har i dagsläget 7 patentfamiljer som är giltiga. Det äldsta till 28 och det yngsta till 36, så vi är ganska väl skyddade när det gäller patent och vi tror det kommer fler. Vid sidan om cebularin har vi också antigen med som är då varierar beroende på vilket sjukdomstillstånd vi pratar om. Det här gör vi i en tillverkningsprocess och sen så ger man det tillbaka till patienten som ett fåtal sprutor. Och har vi tur så sitter den här effekten i under lång tid. Sitter effekten i under 10 år? Fantastiskt.
Sitter den i under 3 månader, då har vi ett problem med affärsmodell och behöver ta det tillbaka igen. Vi befinner oss idag i preklinisk fas och arbetar mot kliniska studier. 2 saker att ta med sig från den här bilden. Det ena är att det är en ganska dyr process, som ni förstår. Mycket dyrare än att tillverka ett litet läkemedel. Det gör att vi fokuserar på svårt sjuka patienter. Men det är också så att eftersom vi pratar med en långvarig behandling så kan det motivera det nödvändigt höga pris som vi behöver ta för den här produkten. Men det kommer ändå vara samhällsekonomiskt intressant om vi har en behandlingseffekt på ett par år. Den andra saken att ta med sig från den här bilden är antigenet. Byter vi antigen, byter vi sjukdom. Väldigt enkel, tillverkningsprocessen ser ungefär likadan ut. Det vill säga att kommer det här att fungera i 1 eller 2 sjukdomar så är vi ganska säkra på att det kommer att fungera i många fler sjukdomar längre fram. Första sjukdomstillståndet som vi börjar med, vi kallar vår produkt för IDO 8. Den behandlar patienter med blödarsjuka, hemofili. Blödarsjuka är en genetisk sjukdom, drabbar bara män. De här patienterna har en brist som gör att de saknar koagulationsfaktor nummer 8. Deras blod koagulerar inte. Förr i världen dog man i unga år. Idag får de här patienterna sprutor med faktor 8. Fungerar bra i många fall, men i vissa fall så utvecklar deras immunsystem antikroppar mot faktor 8. Vilket inte är konstigt, för faktor 8 är ju för de här patienterna en främmande molekyl. Så här finns stora medicinska problem. Anledningen att vi börjar med det här är trefaldigt. 1, svårt sjuka patienter. Det andra är att det här är en så kallad orphan-indikation där man kan få särläkemedelsstatus. Det ger oss bland annat 10 års marknadsexklusivitet den dagen vi kommer på marknaden. Vilket gör det här till en väldigt attraktiv sjukdom att titta på. Och det tredje är att antigenet är väl definierat, vilket inte är fallet med alla. Vi bedömer att marknaden här har 1 miljard potential. Och det beror på att det här är svårt sjuka patienter som kostar väldigt mycket för samhället. Det andra sjukdomsområdet som vi ger oss in i är transplantation. Och då mer specifikt njurtransplantation. Och där vill vi skapa tolerans mot den transplanterade njuren för att i en drömsituation kunna slippa immunsuppressiv medicinering helt och fullt. Men om vi kan kraftigt minska den immunsuppressiva medicineringen så finns det väldigt mycket att vinna på detta. Problemet med njurtransplantation är ju att eftersom man trycker ner hela försvarssystemet så får man ju en ökad risk för opportunistiska infektioner. Och man får också en ökad risk för cancer. Så det är ett område där det finns en väldigt stor medicinsk behov och naturligtvis en mycket större marknadspotential än det vi har sett med hemofili. Om man då tittar på var vi är någonstans och backar tillbaka de senaste 2 åren så har vi visat i djurmodell av hemofili A och inhiberande antikroppar. Det ser ut som att vi har dendritiska celler framtagna för råtta som fungerar i den här modellen. Vilket visar att vårt koncept ser ut att fungera. Det här publicerade vi på en konferens i förra veckan i Montreal. Den internationella världskongressen för cellterapi. Men vad som är ännu viktigare än det är att vi har tagit fram fungerande humana dendritiska celler. Fungerande så tillvida att vi har testat dem i provrörssystem utav delar av immunsystemet. Och det ni ser till höger på bilden är just en sån human dendritisk cell. Jag ska om ett ögonblick visa hur de där resultaten ser ut. Vi har också fått särläkemedelsstatus godkännande i Europa, vilket är ett viktigt steg framåt. Vi har också tagit fram nya molekyler som uppföljare till sebularin, vilket gör att vi står starkare gentemot konkurrenter som vill plagiera vår teknologi. Och vi står också starkare när det gäller framtida utlicensieringsmöjligheter gentemot läkemedelsindustrin. Och slutligen har vi under det gångna året stärkt vårt patentskydd och har fått några av våra viktiga patent godkända i både Europa, USA och Japan, vilket är viktigt. Om vi då tittar på det här resultatet med humana dendritiska celler i ett provrör så tittar vi på en generell T-cellsaktivering. På y-axeln har ni en sån här T-cellsaktivering, en proliferering.
Ju högre staplar, desto kraftigare immunaktivering, det vill säga att immunsystemet går i försvarsposition. Varje stapel eller varje färg på stapeln är en individ, och det här är ett experiment då med fyra individer. Till vänster har vi en kontrollgrupp, och till höger har vi samma patientmaterial och samma celler, fast vi har patientens egna tolerena dendritiska celler. Och som ni ser får vi en kraftig hämning av immunaktiveringen. Det ser ut som det här fungerar för en del av immunsystemet i ett provrör, och det här är ett väldigt viktigt steg framåt. Där är fyra individer. Vi har sedan dess gjort betydligt fler individer, och i samtliga individer som vi har tittat på så här långt så ser det bra ut, och det ser ut som vi får en tydlig hämning av T-cellsaktiveringen. Finansiellt sett så är vi just nu väl positionerade. Vi tog in pengar via en företrädesemission för ungefär ett år sedan. Efter det att vi hade lagt den strategin så fick vi 2,9 miljoner euro ifrån EU. Väldigt attraktivt anslag från en utlysning som heter Horizon 2020. Riktar sig till bolag av våran typ, men det är mindre än 5% av de som söker som får ett bidrag. Så det är väldigt tufft, och vi var naturligtvis väldigt glada att vi kunde få det. Så tillsammans med detta så har vi en ekonomi som gör att vi klarar oss ungefär ett år från där vi är nu. Det faktum att EU beviljar oss det här anslaget på 2,9 miljoner euro är ett tydligt tecken på en validering, och att det inte bara är vi själva som tycker att vi gör ett bra jobb, utan även EU tycker att vi gör ett bra jobb. Vi är också drivande i ett nationellt projekt som heter CAMP, Center for Advanced Medical Products, som drivs med alla de stora universiteten och landstingen i Sverige med syfte att stärka den svenska kompetensen för cell- och genterapi. Det kommer inte ge oss några pengar, men kommer ge oss tillgång till mycket kompetens framöver här. För en liten tid sen så skickade vi ut ett pressmeddelande om att vi har tagit ett beslut om att ytterligare optimera tillverkningsprocessen för våra dendritiska celler. Vi har kommit en ganska lång bit på väg, men vi känner att det är mycket mer vi behöver göra för att öka reproducerbarhet och för att öka den långsiktiga effekten. Och det gör att vi har ändrat våra tidsplaner så att vi nu planerar att gå in i klinik i början av 2020 med IDO 8. Det här är inte förvånande. Vi befinner oss i den absoluta framkanten när det gäller vetenskap, och att man får förseningar av den här typen är inte konstigt. Förseningen här och det faktum att vi inte har publicerat så mycket pressmeddelanden som vi skulle vilja gör att den täckningsoption som nu är aktuell blir mindre attraktiv. Vi hade den här täckningsoptionen som en del av vår företrädesemission förra året. Det innebär en möjlighet att teckna en aktie med 70% rabatt, dock lägst 6 kronor. Och för er som följer aktien så är kursen just nu betydligt under 6 kronor. Så att det är viktigt att observera det om ni tänker utnyttja teckningsoptionerna. Är ni intresserade så finns teckningsoptioner på vår hemsida. Om vi då lyfter blicken och tittar framåt. Vi är på väg in i klinik. Vi håller på att bygga vår egen tillverkningsanläggning för de här produkterna för kliniska prövningar. Väldigt ovanligt om vi pratar klassisk läkemedelsföretag att göra en egen tillverkningsprocess för kliniska studier. Men inte alls ovanligt när det gäller företag som arbetar med cellterapi som vi gör. Och anledningen till det är att det är ett ganska stort steg och väldigt specifika problem när man går från labbskala till produktionsskala när det gäller cellterapi. Så det håller vi på att göra. Om allting går bra i klinik så är vår tanke att då utlicensierar vi hela eller delar av portföljen.
Vi har som strategiskt alternativ att på egen hand kommersialisera IDO 8 eftersom det är en speciell NIF-produkt. Och det skulle vi kunna göra i Europa, men det är ungefär så långt som ett bolag av vår storlek ska gå vidare. I övrigt är tanken att vi söker licenspartners med de stora. Ursäkta. Och därefter börja att exploatera ytterligare utav de sjukdomsområden som den här teknologin möjliggör. Allt detta bygger naturligtvis på att vi är framgångsrika i de kliniska studierna. Och som ni vet så pratar vi här om läkemedelsutveckling. Väldigt stora, intressanta finansiella och medicinska möjligheter, men också väldigt stora risker. Om vi då tittar lite på potentialen, och jag har här på den här bilden två bolag som är intressanta av olika skäl. Det första är ett belgiskt bolag som heter Tigenix, som är noterat i Belgien, som är ett cellterapibolag, precis som Idogen. De har som första indikation, liksom vi, en svår sjukdom, svårt sjuka patienter, men en ganska liten sjukdom. I deras fall är det perianala fistlar i samband med Crohns sjukdom. Deras produkt är nu i registreringsfas, färdig på marknaden. Innan den blev godkänd så annonserade det japanska bolaget Takeda att de köper Tigenix för ett värde av 520 miljoner euro. Det är åtminstone 60 gånger vårt nuvarande market cap. Så en intressant bild av potentialen. Det andra exemplet är Hansa Medical, som ni säkert känner väl till. De har positiva data i kliniska studier. Liksom vi arbetar de inom ett subsegment utav transplantation som sin första indikation. Och liksom vi har de ytterligare möjligheter i sin portfölj. De har ett börsvärde som är mer än 100 gånger vårat. Det vill säga 60-70, över 100 gånger är potentialen om vi lyckas i de kliniska studierna. Men som jag sagt tidigare så är det en hel del risk involverat med detta. Några ord om ledningen i bolaget. Vi har precis stärkt upp forskningen med en ny forskningschef. Hanna Rommedal, högst upp till höger där, har jobbat de senaste 8-9 åren på vice president-nivå inom i huvudsak Novo Nordisk och deras forskningsavdelning. Hon har arbetat både akademiskt och industriellt vetenskapligt med just den här typen av celler, dendritiska celler som vi arbetar med. Så hon är en väldigt kraftig förstärkning av vår forskningsorganisation i ett läge då forskningen är extremt viktig för att komma vidare. Dennis Henriksen, som är under mig till vänster, han är chef för produktionen. Han har jobbat i många år med produktion av biologiska läkemedel, både som vd och forskningschef. Neil Thomas sitter på två stolar, han är chef för vår affärsutveckling och har jobbat med riskkapital i många år. Men han är också strategiskt ansvarig för vår patentportfölj och är adjungerad professor i patenträtt vid universitetet i Madrid. Erika Samuelsson, ansvarig projektledning och kommunikation, rekryterade vi över från Alligator Bioscience för inte allt för länge sedan. På andra sidan Ingvar Carlsson som är vår finansminister. Lång erfarenhet både från privata och publika bolag i rollen som CFO. Och slutligen Steven Glaser som är vår medicinska chef. Han kommer närmast från Hansa Medical och kan naturligtvis transplantationsmarknaden. Men har också en tidigare bakgrund på Novo Nordisk där han var kliniskt ansvarig för deras Novo 7 som också är en koagulationsprodukt för hemofili. Så han är väldigt väl skickad för det jobbet. Min sista bild. Jag hoppas jag under den här stunden för er som inte har hört mig tidigare har kunnat förmedla en bild om att om vi lyckas med det här så har vi gjort någonting som inte bara är finansiellt intressant utan väldigt viktigt också för en grupp av patienter med mycket medicinskt lidande i dagsläget. Jag har också som ni ser skrivit att det är lägre risk än vid traditionell läkemedelsutveckling. Det är fortfarande hög risk jämfört med mycket andra företag som utvecklar produkter som ni har hört idag. Men det är så att vi ger inte patienten något läkemedel. Vi ger patienten
patientens egna celler som har varit på en 2 veckors omskolningskurs. Och det är en viktig anledning till att vi tror att riskerna är lägre. En annan anledning är det faktum att vi arbetar med särläkemedel, vilket enligt en del statistik indikerar att vi har mindre eller större sannolikhet att lyckas. Så är ibland fallet med särläkemedel. Och slutligen är vi ett erfaret lag som brinner för detta och hoppas att det här ska lyckas och vi gör allt vi kan för att det ska ske. Tack så mycket. Tack så mycket, Lars. Välkommen. Tack så bra. Ja, ni står ju i lite speciellt läge kan man säga. Hur skulle du själv beskriva det här läget som ni befinner er i? Ja, det kan prata länge om. Ja, jag förstår det. Men vi har, om vi då, vi befinner oss i preklinisk fas. Vi är ju i ett läge där vi utvecklar en unik teknologi. Aldrig någon som har gjort det här förut. Vi vet också att när vi går in i klinik så ska de här cellerna som vi ger patienterna inte bara vara säkra, det är prioritet ett, men inte bara säkra, utan vi ska ge dem de bästa förutsättningarna att lyckas. Mm. Och det är det som gör att vi behöver lägga mer tid på detta för att vara riktigt säkra på att det ska funka och det så ska det vara en lång behandlingseffekt. Mm. Men hur kom det här behovet fram? Kan man säga något om det? Att ni förstod det, att vi måste vänta? Ja, det är ju det. Vi har lagt en plan och haft en plan sedan länge över vad är det vi behöver göra, vad är det vi behöver visa, vad är det vi behöver kunna om de här tolererade dendritiska cellerna för att kunna ta nästa steg. Och då upptäcker man saker och ting som att vi inte riktigt förstår reproducerbarhet, skillnad mellan patienter, det måste vi titta mer på. Vi känner att vi har inte optimerat tillverkningen på rätt sätt. Så det gör att vi har visat att det fungerar i provrörsförsök, vi har visat att det fungerar i djurförsök, men vi känner inte att vi riktigt har en produkt som håller för kliniska studier. Inte tillräckligt bra kvalitet och inte tillräckligt bra effekt. Mm. Och då var det ju väldigt lägligt att få in den här nya ansvariga som du sa. Ja. Ja. Men är det så att det här bromsar andra aktiviteter? Nu måste ni gå tillbaka på något sätt och ta ett varv till i utvecklingen. Får ni hålla tillbaka det andra då? Eller? Ja, det får vi. Det är ju så att Steven Glaser som är ansvarig för kliniken, han får lite mindre att göra. Och hans arbete flyttas på framtiden. Så att det är helt klart att vi får prioritera om resurserna i bolaget så vi lägger mer kraft på forskningen. Och den kraften som vi behöver lägga på produktion och den kraft vi behöver lägga på klinik, den lägger vi lite mer på framtiden. Är ni liksom inne i en omfördelning nu och sådär? Eller har ni lagt vägen? Eller kan ni se tydligt vad ni ska nu? Vi har lagt vägen. Mm. Vi ser tydligt vad vi ska göra. Mm. Det gör vi. Mm. Mm. Sen funderar jag på också, du pratar ju om de här samarbetena, CAMP som du pratade om. Påverkas det av det här? Nej, det gör det. CAMP lever sitt eget liv. Där finns ett antal delprojekt i CAMP som kommer att genomföras. Och det påverkas inte av det som vi gör här. För de projekten som ligger där är av intresse för det vi gör, men de är inte beroende av oss och vi är inte beroende av dem. Mm. Finns det någon risk att finns det konkurrenter som kan springa före er nu? Du säger ju, ni är ju längst fram. Ja, det är enkelt uttryck kan vi säga. Det finns lite olika typer av konkurrenter i våran värld. Det finns de konkurrenter som arbetar med immuntolerans som vi gör. De skulle kunna springa om oss, men det finns ingen av de konkurrenterna som har en teknologi som påminner om våran. Så det är inte vinna eller försvinna där? Utan... Nej, inte idag. Mm. Och vi ser inga sådana tecken på himlen. Sen finns det andra konkurrenter och det är ju att vi konkurrerar ju med nya produkter inom hemofilimarknaden. Och det finns mycket som händer inom transplantationsmarknaden och det är helt andra typer av behandlingar. Och de kan också påverka oss. Mm. Men jag har jobbat så länge inom läkemedelsindustrin att det kan hända att din marknadspotential är större eller mindre än vad du tror. Mm. Men det brukar alltid finnas plats för 2 olika terapier om de
skiljer sig fundamentalt från varandra, för att då passar de bättre för olika patienter och olika svårighetsgrad av sjukdomen och så vidare. Fint att få lite utveckling där av händelserna. Ja. Är det någon som vill ställa mer frågor kring det här till Lars? Ja, långt bak. Jag upprepar frågan sen. Alltså, vi, framskjutningen av... Ja. Om jag repeterar så, gör det, så att jag tror att, att vi hade 2018 och sen blev det 2020. 2018 är någonting som vi kommunicerade för bra länge sedan. Och när vi gjorde det, om det var 2016 eller tidigt 2017 som vi kommunicerade det första gången, så byggde det på en tidsplan som vi hade då. Vad som har hänt sedan dess är ju att vi har arbetat med den tidsplanen och vi har sett att vissa aktiviteter blir försenade, vissa aktiviteter behöver vi lägga mer tid på. Men det är helt klart att inte förrän vi lägger en ny tidsplan kan vi kommunicera det. Så att det är inte så att vi har kommunicerat en ny tidsplan 2018 och sen en annan tidsplan 2020, utan det är den gamla tidsplanen som har legat kvar ända tills vi säger nu måste vi ändra vår tidsplan, och då har vi kommunicerat det direkt. Var det svar? Okej, okay, det var okej. Okay. Ja. Någon mer fråga? Nej. Men då går vi vidare och pratar om något annat tycker jag. Vad är vinsten med att ni kommersialiserar IDO 8 själva? Det här är någonting som vi får, som kräver mer analys. Vad vi har sett att om vi kommersialiserar det själva, så gör det att det skulle finansiellt kunna vara intressantare att göra det, för då kan vi kontrollera alla kostnader i värdekedjan. Nu är vi ett litet bolag och normalt så ska man inte ge sig in och försöka kommersialisera sina egna produkter. Vi kommer ju inte att göra det med transplantation till exempel. Mm. Men vi skulle kunna göra, observera, skulle möjligtvis kunna göra det för hemofili i Europa, därför att det är en liten sjukdom. Få patienter. Det är patienter som är kroniska, det vill säga de har haft sin sjukdom hela livet. De är kartlagda, de finns, de är kända. Och här finns ett läkarkollektiv som har arbetat med en svår sjukdom under väldigt lång tid. Så att det är ett ganska tätt nätverk. Och det gör att är det någonting vi skulle kunna kommersialisera på egen hand, så är det hemofili. Och så tycker vi det vore väldigt kul med ett svenskt bolag att kunna ta en del av produkten hela vägen till marknaden. Annars är det ofta så med bolag som oss att man utlicensierar eller säljer hela bolaget. Men det vore jättekul om det gick att göra det på egen hand. Ja, det låter kul. Ja. Och en annan sak som var kul, det var ju att ni kvalade in bland de här 5% till Horizon 2020. Ja. Nu får du chansen att skryta lite här. Vad var det hos er som gjorde att ni skulle få vara del av de här 5% som du uppfattade? Jag tror det är ett par saker. Det ena är att vi arbetar med cellterapi. Cellterapi är någonting som är väldigt mycket i ropet nu. Det finns så kallade CAR T-celler som är på väg ut i marknaden nu mot cancer. CAMP-projektet som vi pratar om här, som är ett svenskt initiativ, är ytterligare ett exempel. Många av de andra europeiska länderna har egna initiativ för att bygga upp kompetens inom cellterapi. Så det vill säga att vi befinner oss i frontlinjen av en helt ny framtidsteknologi. Där EU säger att det är viktigt att vi är med här. Det här är väldigt intressant. Så det är en anledning. En annan anledning är att de tycker det är väldigt intressant vetenskapligt med det vi gör. Vi har en helt ny teknologi för att inte bara arbeta med cellterapi utan med tolerogen immunterapi. Så det tror jag är viktigt. Jag kan tänka mig ytterligare en anledning är att vi har ett ovanligt erfaret lag som jobbar i det här bolaget. Och det tror jag också bidrar till trovärdigheten när EU bedömer vår ansökan. Superkortis på sista här. Om du får som du vill och allt går som det ska nu, vad står ni om ett år från nu? Om ett år så hoppas jag att vi har kommunicerat en del intressanta pressmeddelanden som visar att vi har kunnat ta steg framåt när det gäller utvecklingen av IDO 8 och också kunnat visa på konceptet för IDO T.
Så det hoppas jag att vi skulle kunna göra om ett år. Ja, men då håller vi tummarna för det. Tack, absolut. Lycka till med arbetet nu. Tack ska du ha. Tack. Tack, Lars.